voy a compartir una palabra hoy día bastante sencilla Jag ska dela ett ord idag som är ganska enkel y que a veces se nos olvida. och att vi glömmer bort ibland. Vamos a leer en Primera de Corintios, Vi ska läsa första Korintierbrevet, capítulo 1. kapitel 1. Vamos a ver aquí en este pasaje Och vi ska se nu i den här delen que el apóstol Pablo le está escribiendo a los corintios att apostol Paulus skrev till de som bodde i Korintius que la principal tarea era predicar el evangelio. att den viktigaste delen var att predika evangeliet. Vamos a leer versículo 17 al 25. Vi ska läsa verserna 17 till 25. Ty Kristus har inte sänt mig för att döpa utan för att predika evangelium. Och det inte med vishet och vältalighet, så att Kristus kors inte förlorar sin kraft. Ty detta budskap om korset är en dårskap för dem som blir förtippade. Men för oss som blir frälsta är det Guds kraft. Det står ju skrivet: jag ska göra det visas visdom som inget, och det förståndiga förstånd ska jag slå ner. Vad är det för visa? Vad är det för skriftlärda? Vad är den här världens ordsvrängaren? Har inte Gud gjort den här världen visdom till dårskap? Jo, eftersom världen i sin visdom inte lärde känna Gud i hans vishet, beslöt Gud att genom den dårskapen som vi predikar frälsa dem som tror. Ty judarna begär tecken och grekerna söker visdom. Men vi predikar Kristus som korsfäst, för judarna en stötsten och för hedningar en dårskap. Men för det kallade både judar och greker predikar vi Kristus om Guds kraft och Guds vishet. Ty Guds dårskap är visare än människor, och Guds svaghet är starkare än människor. Amén, porque no me envió Cristo a bautizar, sino a predicar el evangelio, no con sabiduría de palabras, para que no se haga vana la cruz de Cristo. Porque la palabra de la cruz es locura a los que se pierden, pero a los que se salvan, esto es a nosotros, es poder de Dios. Pues está escrito: destruiré la sabiduría de los sabios y desecharé el entendimiento de los entendidos. ¿Dónde está el sabio? ¿Dónde está el escriba? ¿Dónde está el disputador de este siglo? ¿No ha enloquecido Dios la sabiduría del mundo? Pues ya que en la sabiduría de Dios el mundo no conoció a Dios, mediante la sabiduría agradó a Dios salvar a los creyentes por la locura de la predicación. Porque los judíos piden señales y los griegos buscan sabiduría, pero nosotros predicamos a Cristo crucificado, para los judíos ciertamente tropezadero y para los gentiles locura. Mas para los llamados, así judíos como griegos, Cristo poder de Dios y sabiduría de Dios, porque lo insensato de Dios es más sabio que los hombres y lo débil de Dios es más fuerte que los hombres. ¿Cuántos dicen amén? Hur många säger amen? Porque la palabra del Señor För att Herrens ord nos está diciendo aquí la tarea que Pablo había adquirido y que nosotros también tenemos. här visar det att Paulus hade någonting att göra, ett budskap. Él dice: Cristo no me envió a bautizar, pero él antes está hablando de toda la gente que él había bautizado. Han säger: Kristus har inte skickat mig för att döpa, men innan så pratar han om alla som han hade döpt. Lo más importante para Pablo Det viktigaste till Paulus era predicar el evangelio. var att predika evangeliet. Y esa es la tarea más grande que la iglesia tiene. Och det är den viktigaste uppgift som församlingen har.
Porque el evangelio es la solución para el hombre. För att evangeliet är lösningen till människan. Porque el evangelio trae la fórmula de cómo acabar con el pecado. För att det är evangeliet som ger oss det rätta hur vi ska ta slut på synden. El evangelio es algo único. Evangeliet är unikt. Nunca antes en la historia del hombre ha sido tan fácil salvarse como desde que se predica el evangelio. Aldrig har det varit i mänskligheten så lätt att kunna bli räddad, frälst, så som när det börjar predikas evangeliet. Entendamos bien esto, Låt oss förstå det här är rätt. que en la religión, Att religionen, cualquiera que ella sea, pero Vilken- hablemos de la ley, vilken religion är, eller lagen, dependía del tipo de falta que usted había cometido, det berodde på vilket stort fel du hade gjort. el tipo de ofrenda que tenía que ofrecer, Eller vilken gåva du skulle ge. el sacrificio que había que hacer. Det offrande du behövde göra. Podían ser palomas, Det kunde vara duvor. podían ser ovejas o corderos, Det kunde vara får eller lamm. podían ser vacas, Det kunde vara kossor etcétera, etcétera. med mera. Podían ser animales Det kunde vara djur que eran muertos y su sangre era derramada, som vart dödad och deras blod vart utgjuten. y ese sacrificio quitaba el pecado en ese momento. Och det var den gåvan som kunde ta bort synden för stunden. Era un problema continuo, Det var ett problem som var hela tiden. porque día tras día el hombre pecaba. För dag efter dag så syndade människan. Y a pesar de que podía seguir haciendo sacrificio, Och fast man offrade hela tiden el pecado seguía dentro de la persona. så var synden fortfarande i människan. La persona podía ser perdonada de sus faltas, Människan kunde bli förlåten för sina fel, pero el pecado estaba dentro de ella todavía. men synden var fortfarande i människan. Así que eso significaba que al otro día podía pecar otra vez. Så då var det att dagen efter kunde man fortsätta göra fel och synda. Cuando Jesús va a la cruz voluntariamente, När Jesus självbemant går till korset, Él va como el Cordero de Dios han går som Guds lamm que quita el pecado del mundo. som tar bort synden från världen. Juan capítulo 1 versículo 29 Johannes evangeliet kapitel 1, dice exactamente lo que dijimos. vers 29. Nästa dag såg han Jesus komma och han sa det: se, Guds lamm som tar bort världens synd. El siguiente día vino Juan a Jesús que venía a él y dijo, he aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Jesús el Cordero Jesus, lammet, vino a quitar el pecado del mundo. kom för att ta bort synden från världen. No es que lo borró ahí en el mundo, Det var inte så att den var suddad i världen, sino que del corazón de cada persona. utan att i hjärtat av varje människa. Jesús vino a quitarlo Han kom för att ta bort den, para que no tenga poder para que pequemos. för att den inte ska ha någon kraft för att vi ska synda. En el viejo sistema I det gamla systemet eso no ocurría. så var det inte på det sättet. La gente seguía ofreciendo sacrificios, Människorna fortsatte och gav gåvor, pero el pecado estaba pegado en sí mismo, men synden var fortfarande i människan. así es que la persona seguía pecando. Så människan fortsatte att bara synda. Pero Jesús hace algo único en la historia de la humanidad. Men Jesus gör någonting unikt i mänskligheten. Dice que Él quita el pecado del mundo. Det står att han tar bort synden Él från världen. rompe las cadenas que nos ataban a Satanás Han slår sönder de här kedjorna som var bundna med Satan y nos deja libres. och gör oss fullständigt fria. Y ahora si tú quieres pecas y si quieres no pecas. Och nu om du vill syndar du, om du inte vill så syndar du inte.
La condición de hoy día a través de Jesucristo Det som är idag genom Jesus Kristus es diferente är en stor skillnad con lo que pasaba antiguamente. med det som skedde förr i tiden. Ustedes habrán escuchado más de alguna vez Ni har säkert hört mer än en gång que la gente pregunta, ¿y si Dios existe, por qué hay tanta maldad en el mundo? att någon har sagt, om Gud finns, varför finns det så mycket ondska i världen? ¿Alguien ha escuchado eso? Har någon hört det? ¿Sí? Ja. Esta es la respuesta. Det här är svaret. Juan 1:29 es la respuesta. Johannes evangeliet 1:29 är svaret. Porque Jesús vino a quitar el pecado arraigado en el hombre. För att Jesus kom för att ta bort världens synd som var i våra hjärtan. Pero como hay mucha gente todavía Men eftersom det finns massa människor fortfarande que no ha querido recibir a Jesucristo como su Salvador, som inte har viljat ta emot Jesus Kristus som sin frälsare, el pecado sigue gobernando en la vida de los gobernantes y del mundo en general. så är det synden som fortfarande dominerar i deras liv, i alla som är i världen. El pecado en el único lugar que no gobierna Synden, det enda stället den inte tar över, es en el corazón del creyente. är i hjärtat för den som tror. Amén. Amen. Se fueron, no están acá. Har ni gått iväg eller är ni här? Jesús vino a la tierra Jesus kom till jorden, no para complacer a la gente, inte för att göra människorna bekväma. a entretener a la gente, Eller var som för att göra folk underhålla människor. sino que Jesús vio que la gente estaba desviada Utan Jesus såg att människorna var vilseledda. y Jesús vino a salvar a la humanidad. Och Jesus kom för att rädda mänskligheten. Vamos a leer Primera de Corintios, Vi ska läsa första Korinthierbrevet, capítulo 1, kapitel 1. es el que acabamos de leer. Det var den Vamos a vi nyss- volver ahí, Den vi nyss läste, vi ska gå tillbaka till den. porque según lo que nosotros podemos ver en las Escrituras, För att det vi kan se här i skrifterna, nunca en la historia del hombre, vuelvo a repetir, så har det någonsin i mänsklighetens historia ha sido más fácil ser salvo. har det varit så lätt att bli räddad, frälst. Es sencillo ser salvo. Det är enkelt att bli frälst. Es que tienes que creer. Det är bara att tro. El hermano nos hablaba hace un rato, al que cree todo le es posible. Våran broder talade om den som tror så är allting möjligt. Pero tienes que creer. Men du måste tro. Tengo que creer. Jag måste tro. Y cuando nosotros creemos Och när vi tror que Jesucristo salva att Jesus Kristus ger oss frälsning y que me salva a mí och personalmente, att han räddar och frälser mig personligen, entonces då yo soy salvo. så är jag frälst. Sencillo. Enkelt. ¿Hay alguien que cree que eso es complicado? Är det någon som tänker att det är komplicerat? ¿Lo explico de nuevo? Ska jag förklara det igen? Es Det fácil. är enkelt. Jesús estuvo en la cruz, Jesus var på korset. derramó su sangre Han utgav och utgöt sitt blod. y con eso limpió y quitó el pecado del mundo. Och med det renade han, tog bort synden från världen. Y dice que el que crea en eso Och det står att den som tror på det es salvo. är frälst. Más difícil que eso no es. Det är inte så svårt än det. Tan sencillo es el Evangelio Det är så enkelt evangeliet. que para los que están acostumbrados a una religión que le demanda mucho, För de som är vana med en religion som bara vill och du måste göra, les parece que esto es una locura. så tänker man att det här är lite dårskap. Y eso lo dice Pablo. Och det säger ju Paulus själv. Que para los que se pierden es una locura. För de som går förlorade så är det ett dårskap. ¿Cuántos locos hay aquí? Hur många dårar finns Hay det algunos här? que levantan las dos manos ahí. Det finns vissa som räcker upp båda händerna. Porque
Es una locura creer För det är en dårskap att tro que porque Jesús murió hace 2000 años atrás, att för att Jesus Kristus dog för 2000 år sedan, hoy día mi Idag- pecado ha sido quitado. så är min synd borttagen. Y eso es libertad. Och det är frihet. Amén. Amen. Mire, de las cosas que han sido creadas en el universo, en la tierra, digamos, För allting som har blivit skapade i universum och världen, dice el libro de Génesis que Dios creó según su género. så står det att Gud skapade efter efter generna, sitt gen. Ponga atención a esto. Lyssna på det här. Una papa, En potatis, en potatis puede tener alrededor de 39.000 genes. kan ha ungefär 39 000 gener. Un solo grano de café Bara en kaffebönna tiene 25.574 genes. har 25 574 gener. Un grano de arroz En riskorn tiene 28.000 genes. har 28 000 gener. Una mosca En fluga tiene 17.000 genes. har 17 000 gener. Un ratón En mus tiene 23.000 genes. har 23 000 gener. ¿El hombre cuántos genes tiene? Hur många gener har människan? Somos superior, la creación superior, creemos, ¿cierto? Vi tror att vi är den som är övre skapelsen. Antiguamente los científicos creían Förr i tiden så trodde vetenskapsmänniskorna que el ser humano tenía 100.000 genes. så trodde de att människan hade 100 000 gener. Todos los últimos análisis con toda la tecnología avanzada De sista analyserna med all de här tekniska, de stora teknologierna ha demostrado que el ser humano tiene har visat att den människan har menos de 20.000 o un poco por ahí de 20.000 genes. har kommit fram att det är ungefär 20 000 gener. Menos que un ratón. Mindre än en liten mus. Ahora todos esos genes están repartidos en 22 cromosomas. Alla de här generna är blandade med de här 22 kromosomer. Que esos 22 cromosomas son iguales para los hombres y mujeres. De här 22 kromosomer är likadana för kvinnor och män. Pero el cromosoma número 23 Men kromosomen nummer 23 es el que trae todas las propiedades de lo que es una mujer y de lo que es un hombre. är det som har liksom allting som om det är en man eller en kvinna. Complicado, ¿cierto? Det är komplicerat, eller hur? Pero ¿por qué pongo este ejemplo? Men varför sätter jag det här exemplet? Porque a pesar de la complejidad que tiene analizar un grano de café, För att hur det är svårt och komplicerat det är att kolla och gå in och se hur mycket en kaffebönna har för gener. o una papa o un ser humano, Eller en potatis eller en människa. la ciencia insiste, Så säger vetenskapet, så insisterar de en hacer modificaciones a los genes. och göra förändringar i generna. Quieren mejorar, De vill förbättra. quiere hacerlos más provechosos. Man vill göra det till bättre. Y de la misma forma Och på samma sätt, que algunos quieren ponerle vitaminas a las papas vissa vill lägga extra vitaminer till potatisen para solucionar el problema del hambre en África. för att fixa och lösa problemet i Afrika. De la misma forma, På samma sätt hay quienes
quieren modificar el evangelio de Jesucristo. Finns det vissa som vill förändra Jesu Kristus evangeliet. Creen que pueden mejorarlo. De tror att de kan förbättra den. Pueden acomodarlo porque las personas ahora no reciben de la misma forma. Vill försöka göra det bekvämare för människor. Vamos a hacerlo más divertido para que los jóvenes y las mujeres y los hombres quieran ir a la iglesia. Vi ska göra det roligt så att männen och kvinnor och ungdomarna vill komma till kyrkan. Vamos a hacerlo más moderno para que la gente quiera ir a las Vi iglesias. ska göra det mer modernt så att alla vill komma till församlingen. Pero lo que no tenemos que olvidar Men det vi inte ska glömma bort es que el evangelio tiene un solo gen, att evangeliet har bara en gen que es Jesucristo, som är Jesu y Kristus que Jesús es Dios. och att Jesus är Gud. Y eso hace que el evangelio es único. Och det gör evangeliet unikt. Y no podemos acomodar el evangelio Och vi kan inte försöka sätta evangeliet på vårt sätt. para acomodarlo a nosotros mismos o para que los demás no crean que somos aburridos. För att göra det lättare för oss eller för att andra inte ska tycka att det är tråkigt. Aquí Pablo está hablando Paulus pratar här de que los griegos buscaban la sabiduría. att grekerna letade efter vishet. Las filosofías de los griegos Grekernas filosoferade eran conocidas y son conocidas hasta hoy día. var kända och de är kända fortfarande. Algunas cosas parecían muy buenas. Vissa saker såg bra ut. Algunos se sentían grandes diciendo yo pienso como Aristóteles o como otros. Vissa tänkte och kände sig stora. Jag tänker som Aristoteles och andra. El humanismo ha tomado mucho de la filosofía griega. El humanismo. Ja, mänskligheten har tagit mycket från, humanismen har tagit mycket från det. Pero ¿sabe qué? Men vet ni vad? Puede ser bueno, Det kan vara bra. puede ser interesante, Det låter jätteintressant. puede ser intelectual, Det kan vara jätteintelligent. pero no salva. Men det frälser inte. Y esa es una gran Och diferencia. det är en stor skillnad. Por ejemplo, es muy moderno que en todas partes, inclusive con los niños en los doggies, Det är jättemodernt till exempel på dagis, barnen i dagis. y en todas partes, Och överallt. que se practique la yoga, Att man praktiserar yogan. porque eso puede traer una paz aparente a las personas. För att det ska komma en frid till människan. Es aparente, es momentánea, Det är en stundvis. pero no soluciona el problema del pecado. Men det löser inte problemet som är i synden. No salva. Det frälser inte. Y los que practican el yoga Och de som gör yoga pueden quedar muy tranquilitos kan vara jättelugna. en dirección al infierno, Men raka vägen till helvetet. porque esas cosas no salvan, För att det där frälser ingen. porque Jesucristo es el que salva, Det är Jesu Kristus som porque räddar och Jesucristo frälser. el que quita el pecado del mundo. Det är Jesu Kristus som tar bort synden från världen. Pablo también nos habla aquí de que los judíos buscan señales, piden señales. Han pratade till oss, Paulus, att det är judarna, de begär tecken. Y aquí los judíos están representando a la religión, cualquiera que sea. Och här representerar judarna religionen, vilken religion som helst. Hoy día podría ser un religioso evangélico, Idag kan man kanske vara en religiös legalista, en som bara går efter lagen. que no sabe lo que es misericordia de Dios, Som inte vet vad det är som är barmhärtighet från que Gud. no puede entender la gracia de Dios. Som inte kan förstå Guds nåd. Y ellos piden señales, dice Pablo. Och de vill ha tecken, säger Ellos sí Paulus. creían en Dios De trodde på Gud. y creían mucho en Dios. De trodde mycket på Gud. Eran celosos de las escrituras, De var avundsjuka från alla skrifter. pero ellos estaban lejos de Dios. Men de var långt ifrån Gud. Estaban tan ocupados en sus ritos, De var så ägnade till sina ritualer, en sus reglas, en sus normas, sina regler och sina normer. convencido de que cada uno de esos ritos y esas reglas ayudaban a la gente. Och de var övertygade att alla de här ritualer och normer skulle hjälpa människor. Y no se daban cuenta que cada vez
Och de förstod inte och kom inte fram till que cada vez ellos estaban más duros de corazón. att de varje gång var hårdare i sitt hjärta. Y que además de eso, Och inte bara det. las otras personas De andra människorna, a los que le estaban pidiendo que hicieran cosas, de begärde att de skulle göra de här sakerna. estaban esclavizados por aquellas cosas que tenían que hacer. Var helt som slavar för allt de var tvungna att Ellos göra. pedían señal. De ville ha tecken. Para ellos una señal habría sido que Jesús mostrara el poder sobrenatural de Dios y que no se muriera. För dem ett tecken var att Gud skulle visa sin allsmäktiga kraft och att han inte skulle dö på korset. Pero ¿hay alguien que conozca el poder de Dios aquí? Finns det någon som känner till Guds kraft här? Porque el poder de Dios no era que Jesús no muriera, För Guds kraft var inte att Jesus inte skulle dö på que no korset. fuera capaz de bajarse de la cruz y salvarse a sí mismo. Att han skulle kunna gå ner från korset och rädda sig själv. Muchos podrían pensar, si no se puede salvar a sí mismo, no va a poder salvar al mundo. Många kan tänka, om han inte ens kunde rädda sig själv, hur ska han rädda massa andra? Pero no podían entender, Men de kunde inte förstå. porque el entendimiento estaba velado, För att deras förstånd var stängd. no podían entender Så kunde de inte förstå que la muerte de Cristo att Kristus död salvaba, gav frälsning, liberaba gav frihet a todo aquel que creyera. till alla de som tror. Si Jesús hubiese complacido a esos hombres, Om Jesus skulle göra dem till godo, de här människorna, la religión habría sido la responsable de que el plan de Dios se abortara. så skulle religionen vara ansvariga för att Guds plan skulle bli förstörd. Y Jesús no vino a corregir una religión, Och Jesus kom inte för att lära oss religion, sino que Él vino a hacer un pacto nuevo, utan han kom för att göra en ny un förbund, mejor pacto, en bättre förbund firmado con su sangre. som var skriven med sitt blod. Jesús vino a poner las cosas en su lugar. Han kom för att ställa allting på sin plats. Y en ese lugar, Och den platsen, las cosas se quedaron revueltas cuando Jesús habló. så var det allting upp och ner när Jesus talade. Vamos a leer un versículo en Mateo, Vi ska läsa en vers i Matteus evangeliet, solamente para dar un ejemplo de lo que Jesús hizo. bara för att ge ett exempel vad Jesus gjorde. Porque lo que dice Jesús aquí Det som Jesus säger här, es que la mejor forma que un hombre demuestra su bondad att det bästa sättet en människa visar sin godhet es cuando ese hombre está con sus hijos. ¿Cómo es con sus hijos? är när den människan är med sina barn, hur han är med sina barn. Puede que un hombre sea terriblemente malo, Det kan vara en människa som är jätteelak, pero viene su hijo men så kommer sitt barn y se le derrite el corazón. och så smälter hjärtat. Eso es lo que dice, lo que dice Jesús. Det är vad Jesus säger. En Mateo capítulo 7 I Matteus evangeliet kapitel 7, vamos a leer versículo 8 al 10. så ska vi läsa vers 8-10. Ty var och en som ber, han får, och den som söker, han finner, och för den som bultar ska dörren öppnas. Vem bland er ger sin son en sten när han ber om ett bröd, eller en orm när han ber om en fisk? Amén. Dice que un hombre demuestra qué tan bueno es, depende de lo que, como es como padre, ¿cierto? En människa visar hur god den är, han är som förälder. Pero el versículo 11 dice algo. Men vers 11 säger något. Om ni som är ondar förstår att ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska inte er fader i himmelen ge det som är gott åt dem som ber honom? Dice, pues si vosotros, siendo... ¿Qué dijo Jesús? Vad var det Jesus sa?
Si vosotros siendo malos sabéis dar buenas dádivas a vuestros hijos, ¿cuánto más vuestro Padre que está en los cielos dará buenas cosas a los que le pidan? Jesús vino a dar vuelta todo con su palabra. Jesus kom för att vända upp och ner på allting med hans ord. Porque la religión nos enseña que nosotros somos buenos, För att religionen lär oss att vi är goda. ¿o no? Eller? Todos creemos que no hemos hecho nada mal a nadie, no matamos a nadie, no le robamos a nadie. Alla vi tänker, vi är goda, vi har inte dödat någon, vi har inte stjälat någon, vi har inte gjort så dumt. La religiosidad nos enseña eso. De religiösa lär oss detta. Pero Jesús va ahí mismo Men Jesus kommer direkt till punkten y le dice a esos hombres que no le dan serpiente a sus hijos, och säger, ni ger inte ormar till era barn. que no le dan piedra cuando le piden pan. Att de inte ger sten när de ber om bröd. A esos hombres que se creían buenos, Till de människorna som trodde de var goda. Jesús le dice, si ustedes siendo malos, Och Jesus säger, om ni som är onda, ¿hay alguien que se atreve a decirle a Jesús que está equivocado? är det någon som vågar säga till Jesus, nej du har fel? Lo que Jesús dice, Det Jesus säger, que hay hombres att det finns människor que pueden hacer cosas malas som kan göra dumma saker, y que pueden hacer cosas buenas, som kan göra goda saker, pero que el hombre sin Cristo es malo. men att människan utan Kristus är ond. En su esencia sigue siendo malo I hela sin essens så är den fortfarande dålig, y ond. sigue siendo enemigo de Dios. Och är fortfarande i fiendskap med Gud. Incluyámonos como iglesia también, Låt oss komma in som församling också. porque cuando hay alguien que está en contra de Dios, För att när det finns någon som är emot Gud, también está en contra de la iglesia de Dios. så är den människan också emot Guds församling. Así que no se extrañe que empiecen a hablar mal de Dios y la iglesia, Så bli inte förvånad om de börjar prata illa om Gud och om församlingen. pero si nosotros no recibimos a Jesucristo como nuestro Salvador, Men om vi inte tar emot Jesus Kristus som vår frälsare, seguimos en el mismo estado natural, så fortsätter vi i samma naturliga stadie. esclavos del pecado, Slavar under synden enemigos de Dios. och fiende emot Gud. Y no se malentienda esto. Och låt det här inte bli missförstått. No es que Dios lo vaya a tener por enemigo y lo odie, Det är inte att Gud har dig som ett fiende och hatar dig. sino que es el hombre que no se quiere acercar a Dios. Utan det är människa som inte vill vända sig till Gud. Porque Dios mandó a su Hijo För att Gud har skickat sin son para demostrar cuánto ama a esos hombres y mujeres que no quieren nada con Él. för att bevisa hur mycket han älskar de här männen och kvinnorna som inte vill veta av honom. Efesios capítulo 2, I Efesierbrevet kapitel 2. vamos a leer el versículo 2 y 3. Vi ska läsa vers 2 och 3. Tidigare levde ni dem på den här världens vis och följde härskaren över luftens välde, den ande som nu är verksam i olydnadens söner. Bland dem var vi alla en gång, när vi följde våra syndiga begär och gjorde vad köttet och sinnet ville. Av naturen var vi vredens barn, vi liksom de andra. En los cuales anduvisteis en otro tiempo, siguiendo la corriente de este mundo, conforme al príncipe de la potestad del aire, al espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia, entre los cuales también todos nosotros vivimos en otro tiempo en los deseos de nuestra carne, haciendo la voluntad de la carne y de los pensamientos, y éramos por naturaleza hijos de ira, lo mismo que los demás. Lo que nos está diciendo estos versículos aquí, Det de här verserna säger till oss här, que el que no
ha recibido a Jesucristo como su Salvador, att den som inte har tagit emot Jesus Kristus som sin frälsare sigue la corriente de este mundo. fortsätter i världens vis. O sea, está de acuerdo con lo que está pasando en el mundo, Tycker att det är okej det som sker i världen, con la cultura, con lo que se vive, med kulturen, med det man lever, las cosas modernas que aparecen. allting det här moderna som pluppar upp. Dice que está conforme al príncipe de la potestad del aire. Och det står här att det följer härskaren över luftens välde. Eso significa que está de acuerdo con el diablo. Det vill säga att man är enig med djävulen. Porque o estamos unidos con Cristo För att vi är antingen enade i Kristus, o estamos asociados con el diablo. eller så har vi någonting med djävulen. Dice que una persona sin Cristo actúa como los hijos de desobediencia. Den personen som inte har Kristus är verksam i olydnadens son. Vive los deseos de su carne. Lever efter köttet och sinnets begär. Hace lo que desea y piensa lo que quiere. Gör vad han vill och tänker hur han vill. Le importa nada lo que Jesús piense. Det spelar ingen roll vad Jesus tänker. Y su naturaleza, Och sin natur, en ese estado, i den, så som vi förklarar nu, la condición del hombre es estar bajo condenación. människans kondition är att vara under förbannelse. Pero Jesús no vino a condenar al mundo. Men Jesus kom inte för att fördöma världen. Jesús vino a salvar, Utan justamente kom, para sacarnos de esa situación. Jesus kom för att ge oss räddning, för att ta bort oss från den situationen. Y eso es lo que nosotros no podemos olvidar. Och det får vi absolut inte glömma. Y no podemos dejar de predicar eso. Och vi kan inte låta bli att predika det här. Cuando alguien tiene una herida När någon har ett sår y se la limpia por encimita, och bara gör det rent ovanpå, tiene el riesgo de perder el miembro, o un pie, o una mano, lo que esté herido. så finns det en risk att man kan förlora den delen där såret är. Porque si limpiamos por encima porque duele, För att om vi bara renar ovanpå för att det gör ont, las bacterias o virus empiezan a comer para adentro del cuerpo. så börjar bakterierna och viruserna äta inifrån. De la misma forma es el pecado. På samma sätt är synden. Tiene que salir de raíz. Det måste komma bort från roten. Y la sangre de Jesús es lo único Och det är Jesus blod, det enda, que puede sacar som kan ta bort de raíz del pecado. från roten synden. Hoy en día hay muchas cosas que se llaman espirituales. I dagens läge så är det många saker som kallas andliga. Hay cosas que se parecen al evangelio. Det finns vissa saker som ser ut att vara som evangeliet. Y el llamado para la iglesia es que no confundamos. Och kallelsen till församlingen är att vi inte ska bli missförstådd, eller att vi inte ska bli förvirrad. Hay personas Det finns människor que ponen a la misma altura som sätter i samma höjd, a las palabras, por ejemplo, till exempel de här orden de Pablo Coelho. ¿Lo conocen? från Paulus Coelho. Så känner ni till honom? ¿Lo conocen? Känner ni honom? ¿Ya? Un escritor brasilero que es muy místico y muchos lo siguen. En som skriver från Brasil som många följer. Hay mucha gente que pone las palabras de él Det är många människor som sätter det han skrev a la altura de la palabra de Dios. i samma höjd som Guds ord. Hay gente que pone los proverbios chinos, Det är många människor som sätter upp de kinesiska ordspråk, inclusive esos que le salen ahí cuando va a comer en esas cositas fritas. till och med de här som står i riskakorna. O le ponen mucha atención a lo que un famoso haya dicho o un científico haya dicho. Eller man lägger mycket uppmärksamhet till någon filosofer eller någon vetenskaplig människa. Algún famoso, alguna filosofía o aún de la ciencia. Eller någon kändis eller någon som gillar vetenskap. Y lo que digan ellos Och det de säger
para nosotros tiene tanto poder como lo que diga la palabra de Dios. har samma kraft så som Guds ord säger till oss. Y la iglesia tiene que tener cuidado con eso. Och församlingen måste vara försiktig med det. Porque no se puede För comparar. att man kan inte jämföra. Porque la palabra de Dios hoy día todavía crea cosas. För att Guds ord i dagens läge gör fortfarande saker. ¿Qué cosas crea la palabra de Dios? Vad är det Guds ord gör? Crea lo imposible. Skapar det omöjliga. ¿No fue eso lo que decíamos al principio? Var det inte det vi började Que säga para från el que början? cree todo le es posible. Till den som tror så är allting möjligt. ¿Cómo va a ser posible si la palabra no lo crea? Hur kan det vara möjligt om ordet, Guds ord, inte skapar det? Y por eso es importante que nosotros pongamos la palabra de Dios donde debe estar. Det är därför det är så viktigt att vi ska lägga Guds ord där den ska vara. Porque Jesús es la palabra. För att Jesus är ordet. Así que nuestra relación con Dios Så vår relation med Gud debe ser a través de Jesús, måste vara genom Jesus. a través de su palabra. Genom hans ord. Entre el hombre y Dios no puede haber nada que no sea Jesús. Mellan människan och Gud så kan det inte finnas någon annat att det inte är Jesus. ¿Escuchó esto? Lyssnade du? Entre Dios y el hombre Mellan Gud och människan no puede haber nada, kan det inte finnas något que no sea Jesús. som inte är Jesus. Primera de Timoteo capítulo 2, Första Timoteusbrevet, versículo 5. kapitel 2, vers 5. Ty Gud är en, och en är medlaren mellan Gud och människor, en människa, Kristus Jesus. Amén. Porque hay un solo Dios y un solo mediador entre Dios y los hombres, Jesucristo hombre. Nada, absolutamente nada más puede haber entre tú y Dios. Det kan inte finnas absolut inget annat mellan dig och Gud. No pueden estar los apóstoles a pesar de todo lo que ellos hicieron. Inte ens apostlarna, fast de gjorde mycket. No puede estar Abraham a pesar de que en él tuvimos la promesa. Det kan inte vara Abraham, fast i honom hade vi löftet. No puede estar un predicador a pesar de que nos puede dirigir. Det kan inte vara en som predikar, fast han kan vägleda oss. No puede haber nada ni nadie Inget eller något kan entre finnas Dios y tú. mellan Gud och dig. ¿Cómo está el camino? Hur är vägen? Si nosotros pensamos en nosotros, Om vi tänker i oss själva. ¿cómo está mi comunicación, mi relación con Dios? Hur är min relation? Hur förmedlar jag med Gud? ¿Él es el único camino que estoy siguiendo? Är han den enda vägen jag följer? ¿O mi camino tiene tantos caminos que estoy confundida? Eller har min väg så många genvägar att jag är förvirrad? Me venía a la memoria Jag fick i minnet que en Chile att i Chile hay gente que acude a un tal San Expedito. så är det människor ¿Lo has escuchado nombrar? som tror på en som heter San Expedito. Expedito significa rápido. Expedito är snabb. Yo no sé si existe en otro país, Jag vet inte om den finns i någon annan land. pero yo sé Men jag vet que no aparece en la Biblia. att han inte finns i Bibeln. Pero según la gente, Men vad människor säger este caballero haría milagros rápidos. så gör den här mannen eller den här saken snabba under. Hay otro caballero, Det finns en annan man. no sé si existe en su país, Jag vet inte om han finns till i era länder. pero en mi Biblia yo no lo he encontrado. Men jag har inte hittat honom i min bibel. Que dicen que se llama San Antonio De kallar han för San Antonio. y ese ayuda a buscar novias o novios. Och den hjälper att hitta flickvän eller pojkvän. Ustedes se darán cuenta cómo la gente va.
Ni kan ju tänka er hur människor följer dem. Me imagino dónde tendrá el libro de reclamos después de. Kan tänka mig vad... Om man har någon reklambok eller något. Y la gente corre cuando tiene un problema. Och människor springer till dem när de har problem. Corren donde está eso, porque no sé cómo llamarle. Och de springer till den saken, för jag vet inte ens hur jag ska kalla det. Corren como si Dios que está vivo De springer så som om Gud som är levande necesitara de gente que ya murió skulle behöva människor som redan har dött para hacer un milagro hoy día. för att göra ett under i dagens läge. ¿Creen ustedes eso? Tror ni på det? Va a usar Dios que está vivo Ska Gud som är levande a alguien que está muerto ska använda någon som är död para que haga algo para la gloria de Dios? för att han ska göra någonting för att ära Gud? Cuando la palabra de Dios nos dice que Jesucristo es el único mediador. När Guds ord säger att det är Jesus Kristus den enda som medlar. Hay otros que no son tan religiosos, Det finns andra som inte är så no religiösa. creen en esas De cosas, tror inte på sådana saker. pero acuden, por ejemplo, al tabaco Men tar sig istället och röka para pasar los nervios. för att nerverna ska försvinna. ¿Conocen eso? Känner ni till sånt? Hay algunos que acuden al alcohol Det finns vissa som springer till alkoholen para pasar las penas. för att gråta av sig. Y ni hablar de las drogas, para Oye. olvidarse del mundo. Och inte ens ta upp drogerna för att glömma bort världen. Hay algunos que toman el trabajo Det finns vissa som tar jobbet como una ayuda, porque si no, no viven. som ett hjälpmedel, för annars kan man inte leva. Hay algunos que ponen toda su esperanza en los políticos Det finns vissa som lägger hela deras hopp på politikerna para que traigan paz, bienestar y salud. för att det ska finnas frid och välbehag och hälsa. Hoy día hay elecciones en Suecia. Idag är det valdag i Sverige. ¿Traerá alguna esperanza un nuevo gobierno? Kommer det finnas hopp med den nya regeringen? Pero ¿y tú? ¿A quién acudes? Vem springer du till? No respondas fuerte para que no te escuche el de al lado. Svara inte högt så att inte den som sitter bredvid hör. ¿A quién corres? Vem springer du till? ¿Qué es lo que te ha dicho? ¿Qué es lo que recibiste cuando recibiste a Jesucristo? Vad var det du fick när du tog emot Jesus Kristus? ¿Acaso no recibiste promesas? Var det inte löften du fick? El pastor Luis predicaba la semana pasada Pastor Luis predikade förra veckan y muy emocionado él decía, och var jätteglad, så sa han, emocionado, så rörd sa han. ¿Tienes promesas que Dios te ha hecho? Har du löften som Gud har gett dig? ¿Se acuerda que preguntaba eso? Kommer du ihåg att du frågade det? Pero los que escucharon se acuerdan. Men de som Si no, hörde véanlo kommer en la ihåg. web. Annars kan ni gå in i webben och se det. Porque a veces nosotros decimos que hemos recibido alguna palabra de Dios y esa se va a cumplir. För ibland säger vi att vi har fått ett ord av Gud och den kommer uppfyllas. Pero la mayoría de las personas Men de flesta av människor piensan de que Dios no me ha dicho nada. så tänker de, nej men Gud har inte sagt någonting till mig. Y algunos sufren por eso. Och vissa lider för det. Dios no me ha mostrado para qué me llamó. Gud har inte visat vad han har kallat mig för. Dios no me ha revelado ninguna cosa. Gud har inte uppenbarat något för mig. Dios no me ha hablado. Gud har inte talat till mig. A la hermana le ha hablado. Han har talat till systern här. Al hermano le ha Eller hablado. till brodern där. A los pastores le ha Till hablado. pastorerna har han talat. Pero esa predicación es para ellos. Men det de predikar, det är till dem. Porque yo no sé qué quiere Dios conmigo. För att jag vet inte vad Gud vill med mig. Y si no lo sabes, Och om inte du vet det, es
porque no conoces la palabra de Dios. Det är för att du inte har lärt känna Guds ord. Porque desde el día que tú conociste a Jesucristo, Från den dagen du lärde känna Jesus Kristus, desde que entregaste tu vida a Jesucristo, från den stunden du övergav ditt liv till Jesus tienes Kristus, derecho a miles de promesas. så har du rätt till 1000 löften. Y esas son las cosas que el Señor te ha dicho. Och det är det Herren har sagt till dig. Y esas son las cosas que Dios está comprometido a cumplir. Och det är det Gud är villig att uppfylla. Pero por eso cuando alguien predique o te diga För att när någon predikar eller säger till dig que los planes de Dios se van a cumplir en tu vida, att planerna som Gud har kommer uppfyllas i ditt liv, no digas, no sé qué será. säg inte, jag vet inte vad det kan vara. Porque si no lo sabes, För att om du inte vet det, es tu så responsabilidad. är det ditt Ha ansvar. sido tu descuido Det är du som inte har tagit hand om det. de no conocer la palabra. Jag måste lära känna Guds ord. Porque todo lo que dice en las För escrituras att allt det skrifterna står skrivet es para ti, är till dig, es para cada uno de är nosotros, till var och en av oss. es para el que las cree. Det är till dem som tror. Y para el que cree, Och till den som tror todo es så posible. är allting möjligt. Aún lo Det imposible. som är omöjligt. Porque la palabra crea. För att Guds ord skapar. La palabra crea. Guds ord skapar. Y mientras Dios viva, Och medans Gud lever la palabra va a seguir creando. så kommer ordet fortfarande att skapa. Y como Dios nunca va a morir, Och eftersom Gud aldrig kommer dö, todos tenemos esperanza cuando creamos. så har vi alla hopp när vi tror. ¿A quién acudes? Vem springer du till? ¿Llamas al pastor? Ringer du pastorn? ¿A tu encargado de célula? Eller den som har hand om cellgruppen? ¿Alguna amiga, algún amigo? Till någon kompis? Nada puede haber entre tú y Dios. Ingenting kan finnas mellan dig och Gud. Solamente Jesús. Bara Jesus. Solamente Jesús. Bara Jesus. Porque Jesús es el que justifica. Det är Jesus som gör dig Jesús tiene rättfärdig. el mejor consejo. Det är Jesus som har den bästa Y rådet. Jesús te va a decir, ok, tú tienes un problema, pero anda y predica, porque allá afuera hay más problemas de lo que tú Och tienes. Jesus kommer säga, har du ett problem, men gå ut och predika, för där ute finns det ännu mer problem. Vamos a ir terminando. Vi ska börja och avsluta. Si no me quitan el micrófono, voy a... Om ni inte rycker bort mikrofonen från mig så kommer jag. Hebreos capítulo 12, versículo 1 y 2. Hebreerbrevet kapitel 12. Vers 1 och 2. Esto es para los que van en dirección a Jesús. Det här är till de som är på väg i vägen i Jesus väg. 1 y 2. När vi alltså har en stor sky av vittnen omkring oss, låt oss lägga bort allt som tynger och särskilt synden som snärjer oss hårt, och löp uthålligt i det lopp som vi har framför oss. Och låt oss ha blicken fäst vid Jesus, trons upphovsman och fullkomnare, som istället för den glädje som låg framför honom utstod korsets lidande utan att bry sig om skammen och som nu sitter på högra sidan om Guds tron. Por tanto, nosotros también, teniendo en derredor nuestro tan grande nube de testigos, esta es la palabra clave, despojémonos, Det här är nyckelordet. despojémonos de todo peso. 1. Först, lägg bort all tyngd. Y del pecado. 2. Och synden. 2. Y corramos con paciencia la carrera. 3. Och nummer 3, och löp uthålligt i det lopp Que tenemos por som delante. vi har framför oss. Puesto los ojos en Jesús, Och låt oss ha blicken fäst i Jesus. el autor
trons y upphovsman el consumador de la fe, fullkomnaren, el cual por el gozo puesto delante de él sufrió en la cruz, som istället för den glädje som låg framför honom utstod korset menospreciando el oprobio, och inte brydde sig om skammen, y se sentó a la diestra del trono de Dios. som sitter nu på Guds högra sidan. Si vas a hacer la voluntad de Dios, Om du ska göra Guds vilja, porque lo recibiste como tu Salvador, för att du tog emot honom som din frälsare, pero te das cuenta de que hay cosas que están entre Dios y tú. men du lägger märke att det finns saker som är mellan dig och Gud. Estos versículos nos dicen 3 hasta 4 cosas. De här verserna säger till och med 4 saker till oss. Despójate Lägg bort del peso. i all tyngd. ¿Qué peso? Vilken tyngd? Las que hay en tu alma, De som finns i din själ. las cosas que te duelen, Det som gör ont. las cosas que te preocupan, Det som ger dig oro. las cosas que no te dejan avanzar, Det som gör så att du inte går que framåt. se mueven aquí. Som går runt här. Despójate de eso. Ta bort allt det. No digo que mates tus neuronas, Jag säger inte att du ska ta kål på dina celler. sino que despójate. ¿Cómo te despojas? Utan lägg bort allt. Hur ska jag lägga bort allt? Sobre eso que tienes aquí, Över det som du har här tú tienes 2 elecciones. så har du 2 val. Echarla fuera tú mismo en el nombre de Jesús. Förkastar du dem själv i Jesu Kristi namn, O reemplazarlas con la palabra. eller ersätta det med Guds ord. Pero despójate. Men ta bort det. Despójate del peso. Lägg bort all tyngd. Nadie puede correr con una mochila. Ingen kan springa med en stor ryggsäck. Sí, corres, Du springer, pero no avanzas. men det går inte så framåt. No llegas nunca a la meta. Du kommer aldrig komma till mål. Despójate del peso. Ta bort all tyngd. Y después dice, y del pecado Och särskilt synden que nos asedia. som snärjer oss hårt. Aquí no dice el pecado que te asedia a ti o a los otros. Dice que nos asedia. Här står det inte den som är just till dig, utan den som synden som snärjer oss hårt allihopa. Porque el enemigo quiere que todos pequemos. För att fienden vill att vi alla syndar. Quiere que todos retrocedamos. Han vill att vi alla ska backa. Quiere que todos perdamos la fe. Han vill att alla ska gå ifrån tron. Entonces Él lo va a intentar con todos. Så han kommer försöka med alla. Así que no creas que estás solo en esto. Så tro inte att du är ensam i det här. Pero la Biblia dice, despójate del peso y del pecado que nos asedia. Men Bibeln säger att vi ska lägga bort allt som tynger oss och särskilt synden som snärjer oss hårt. Eso significa que tú tienes autoridad para decirle al pecado, no. Så det betyder att du har all auktoritet för att säga till synden nej tack. La tentación va a venir. Frestelsen kommer komma. Los pensamientos van a venir. Tankarna kommer komma. Pero estando Jesús en tu vida, Men om Jesus finns i ditt liv tú tienes el control para decir, no quiero pecar. så har du kontrollen för att säga nej, jag vill inte synda. Y después de eso, Och efter det la Escritura nos dice, så säger här skrifterna till oss: corre con paciencia esta carrera. och löp uthållig i det här loppen. Estamos en la última posta de esta carrera. Vi är i sista biten av den här loppen. Jesús viene pronto. Jesus kommer snart. Entonces corre la carrera. Så löp i loppen. Pero aquí dice cómo tienes que correr. Men här står det hur du ska springa den. Si miras corriendo al suelo, Om du springer och tittar på golvet te vas a dar un tropezón så kanske du faller och ramlar. que la boca te la va a dejar. Så kommer du få en fläskläpp. ¿Les ha pasado alguna vez? Har det hänt någon gång? Pero si tú corres poniendo los ojos en la meta, que es Jesucristo, Men om du springer
denna lopp och har din blick fäst vid Jesus, entonces då vas a correr seguro. så kommer du springa säkert. No estamos en tiempos de ir vitrineando por las calles. Vi har inte tid för att gå fönster titta. Estamos en tiempo de correr, nos dice las Escrituras. Skrifterna säger att det är tid för att löpa. La salvación es lo más urgente. Frälsningen, det är det viktigaste. Así que si tú no has tomado la decisión Så om du inte har tagit beslutet para recibir a Jesucristo como tu Salvador, för att ta emot Jesus Kristus som din Hoy es el día. frälsare, så idag dagen. no esperes hasta mañana. Vänta inte tills imorgon. Si tú tienes que sacar cosas entre tú y Dios, Om du måste ta bort saker mellan dig och Gud, hoy es el día. så är denna dagen. No esperes hasta mañana, Vänta inte tills imorgon. porque no sabemos si mañana correremos För att vi vet inte om vi kan löpa imorgon. o si los demás que están alrededor nuestro van a poder ser salvos. Eller de som är runt omkring oss ska kunna bli räddade. La iglesia es la luz en este momento Församlingen är ljuset i denna stund. para reconciliar al mundo con Dios. För att återena världen med Gud. El mundo no quiere escuchar de Världen vill Dios, inte lyssna om Gud. pero no por eso podemos dejar de decir Men bara för det kan vi inte sluta säga lo que Jesús quiere, que es bueno para los hombres. det Jesus vill som är gott till människor. Padre, te damos gracias en este día, Fader, vi tackar dig denna dag. porque creemos que tu palabra es poderosa, För vi tror att ditt ord har kraft. porque tu palabra ha salido de tu boca För att ordet har kommit ut från din mun. y tú estás vivo. Och du är levande. Tú no eres una religión muerta. Du är inte en död religion. Tú no eres un Dios que está lejos. Du är inte en Gud som är långt bort. Señor, estás tan cerca de nosotros, Du är så nära oss, Herren. tan cerca que te podemos escuchar, Så nära att vi kan höra que dig. te podemos sentir. Att vi kan känna dig. Y cuando no te sentimos, Och när vi inte känner dig, sabemos que tú estás con nosotros de todas maneras, så vet vi ändå att du är med oss. porque tú lo För prometiste, du har lovat det. porque tú dijiste que ibas a estar con tus hijos För att du har sagt att du skulle vara med dina barn. todos los días hasta el fin de los tiempos. Varje dag till slutet av tiden. Y por eso bendecimos tu Och nombre. det är därför vi välsignar din namn. Señor, límpianos como iglesia, Rena oss som församling. para que podamos predicar tu evangelio, Så att vi kan predika ditt evangelium. para que podamos sacar todo lo que está entre nosotros y tú, Så vi kan ta bort allting som är mellan dig och mig. para que no seamos engañados, Så att vi inte blir lurade. para que no sigamos otro evangelio, Och för att vi inte ska gå efter en annan evangelium. por mucho que se parezca, Hur mycket det än liknar. sino que nuestros ojos estén puestos en Jesús. Utan att våra ögon ska vara fäst vid Jesus. Te damos gracias, Så tackar vi dig. honramos tu Vi nombre, ärar och te hedrar ditt namn. exaltamos. Vi upphöjer dig. Gracias, Vi Jesús, tackar dig, porque Jesus. viniste a quitar el pecado del mundo, För att du har kommit och tagit bort synden från världen. porque has quitado el pecado de nuestros corazones, För att du har tagit bort synden från porque våra no hay hjärtan. nada que nos obligue a pecar. För att det finns ingenting som tvingar oss att synda. Y aun cuando pecamos, Och än när vi syndar, aun cuando nos equivocamos, när vi än gör fel ifrån oss, abogado tenemos en Cristo. vi har en advokat som är Tú i hiciste Kristus. provisión para todo. Du har gjort det till allihopa. Bendecimos tu Vi nombre. välsignar ditt namn. Oh Señor Jesús. Åh Herre Jesus. Gracias, hermanos, póngase de pie Tack syskon, ställ er upp y alabe a Jesucristo. och tillbe Jesu Oh Kristus. Señor Jesús, Åh Jesu Kristus. glorifícate en tu iglesia. Revélate, Señor, en cada corazón. Uppenbara dig i var och ens hjärta. Aquel que tiene una revelación de tu palabra,
Den som får en uppenbarelse av ditt ord no puede retroceder, kan inte backa, porque tú eres demasiado maravilloso, för att du är för underbar, porque eres poderoso, för du är porque eres lo mejor que nos ha pasado, Du är kraftfull, du är det bästa som har skett oss. porque sin ti no podemos vivir, För att utan dig kan vi inte porque leva. tú eres el aire que respiramos. För du är det vi... Señor, porque cuando nuestro corazón late, För att när våra hjärtan klappar, Señor, es porque tú nos tienes vivos det är för att du har oss levande. y es porque tú vives. Och det är för att du lever. Gracias, Señor. Tackar dig, Herren. Bendecimos tu Vi nombre, välsignar ditt namn. exaltamos tu nombre. Vi upphöjer ditt namn. Gracias porque este nombre ha sido dado para tu iglesia. Vi tackar dig för det namnet har blivit gett till din församling. Y es por eso que la iglesia tiene poder. Det är därför församlingen har kraft. Por eso que la iglesia puede hacer retroceder al enemigo. Och det är därför församlingen kan göra fienden backa. Aleluya. Aleluya.